Ja, Lars Fransell, vad kan du säga om den här utredningen? Ja, den del jag har varit mest involverad i det är organisationen. Att vi använt den här metodstödet för grova brott som vi allt oftare använder inom polisen nu. Det är ett koncept som har tagits fram sedan många år tillbaka och utvecklas. Och den här gången har varit väldigt framgångsrik faktiskt. Vi har varit 15-tal rena utredare så att säga. En fullt utbyggd, så vi kallar PUG-organisation. Det ska vara 24-25 man. Men det här har varit en lite nedbantad version som fungerar trots allt jättebra. Ja, vi hörde ju här Henrik Olin berömma polisens arbete mycket. Hur viktigt var det att ni fick, eller var den här mankraften så att säga i, det här, i den här utredningen? Ja, givetvis en mängd erfarna utredare från tre orter här i Sörmland, Eskilstuna, Nyköping och de som hade den bästa lokalkännedomen, Strängnäsutredare, ett par stycken där också. Och det visade sig vara en jättebra mix för att det rullar på framåt i stort sett varje dag tills de här DNA-träffarna kom. Vad har varit svårast för er i den här utredningen? Ja, det är alltid lurt i början när man får gripa efter det. Lite halmstrå, men har man den här strukturen som vi körde igång från början, då förr eller senare brukar det ge resultat. Så att några direkta jättesvårigheter har det ju inte varit, förutom det vanliga att en del vill inte prata. Men till slut har det lossnat, om vi säger så. Men ni har hört väldigt många, eller vi fick ju höra här att ni hade toppsatt nästan 100 personer. Ni har hört många personer, antar jag. Hur många har varit liksom del i den här utredningen? Ja, det är svårt för mig att säga rakt av här nu, men det har varit en otrolig massa mängd förhör med folk runt omkring brottsplatsen, knackats dörr, det har hörts folk på den här krogen där allt startade och på vägen mot brottsplatsen och runt och så vidare. Så att många bäckar små har gett ett stort och bra resultat. Hur har folk reagerat på den här masstopsningen som ni har utfört? Det har inte varit några som helst problem, tvärtom. De som har blivit topsade, de har medgivit. Det är klart att ni ska topsa mig. Jag vill inte vara utpekad som någon skyldig våldtäktsman. Så att det är ingen som har opponerat sig, så att säga. Hur har det varit för dig då att jobba med den här utredningen? Vad har du tänkt om det som har hänt? Ja, för det första så här är det ett vidrigt brott. Jag känner ju inte till att vi har haft någon sån här dubbelvåldtäkt under kort period mot samma målsägare. En sån här efter krogen natt, så att säga. Utan det har varit lite unik på det viset. Och sen att vi har fått framgång i våra efterforskningar, det känns riktigt bra faktiskt. Men hur har ni fått den framgången då? Är det DNA-bevisning på kvinnan eller hur har ni nått den framgången? Ja, det är väl främst den här tekniska bevisningen, men även förhör, utpekanden i fotokonfrontationer och så vidare som har gjort att vi har kommit fram till det här. Ni har inte hittat någon koppling mellan de här två personerna? Nej, de har väl bott på samma boende. Det är väl den kopplingen vi har. Men de känner inte varandra? Törs jag inte svara på, för det är inte närmare 100 utrett. Nu fortsätter ju den här utredningen, för det är en tredje person som man ännu inte har hittat. Vad händer från polisens sida? Ja, vi fortsätter utredningen i samma anda som tidigare för att försöka identifiera det tredje DNA som jag hittat, DNA-profilen som fanns på kvinnans kläder. Så att vi gnetar vidare på samma vis. Men hur svårt är det att hitta den DNA-profilen? Det är klart att det är svårt, men vi har ju ett antal som vi kommer att söka upp. Och med olika utredningsåtgärder så har jag min stora förhoppning att vi lyckas. Du tror att ni kommer lyckas med det? Det är min stora förhoppning att det görs utan att jag ska ta i. Vad tror du är det som har gjort att ni inte har lyckats hittills? Ja, den tredje personen har lyckats slinka ur. Bland annat de här DNA-topsningarna vad jag gjort och på något vis har han hittills lyckats bli att hamna i vårat nät.
Och den andra, det är ingen som har berättat någonting. Den som är åtalad, och han har inte sagt någonting om den här personen heller. Vad de här herrarna har sagt som är åtalade nu, det är någonting du får prata med Henrik Olin om exakt. Vad han vill släppa på och så vidare. För att det pågår ju alltså fortfarande en förundersökning. Det här är ju en del redovisning för två misstänkta. Just det. Till sist då, vad tycker du, om du ska sammanfatta då, det viktigaste från polisens sida i den här utredningen? Det viktigaste det är ju att vi lyckas få ihop en grupp som jobbar homogent och strävar efter samma mål. Och det har som sagt fungerat alldeles utmärkt den här gången.